God morgon guys och välkomna till en ny vlogg. Jag gillar såna rapar, du vet, när de som kommer ända inifrån själen och bara BAM! Alltså de är bäst. När man typ väcker grannarna, de raparna är iconic. Alltså jo, alltså min granne slutar aldrig banka och borra och knacka. Alltså jag orkar inte mer. Seriöst? Nej, alltså man bara, nu håller det på att knacka som fan. Men alltså har du sagt till han? Jag sa till en gång för att jag skulle spela in podd här hemma. Så jag bara sa, vi ska liksom spela in en podd. Jag bara, kan du chilla typ en timme? Men liksom hålla på. Ja, alltså grejen är, jag vet ju att de renoverar hela deras lägenhet, så jag fattar ju att det tar tid. Sen det jobbiga är att de håller ju faktiskt på dagtid, och jag menar, då har inte jag rätt att klaga heller, för att de får liksom göra det. Ja. Ibland får man bara gilla läget och bita ihop. Hallå, vad ska vi äta för vilt? Jag kommer liksom inte på någonting. Ja, vi kan, vad heter det? Vi kan ses. Eller vart ska vi mötas? Ja, det var en bra fråga. Alltså, kommer du på en mjukiskläder? Ja, alltså, jag funderar på riktigt på om jag typ ska på mig mjukisbyxor, alltså på den nivån. Ja, jag känner typ samma. Alltså, fatta vad skönt. Men jag bara, det är söndag liksom. Jag bara, man har inte jeans på en söndag. Alltså, jag har inga snygga mjukisar. Eller, jag har massor. Nej, jag skojar. Ska vi mötas? Alltså, vart tjej bara ställer sig där liksom? Möt mig i Malmö. Nej, jag skojar. Okej. Okay. Tillbaka av mig. Nej, men vi kan vänta. Alltså, jag tänkte vänta. Vi kan ses. Gud, jag bara är det. Vänta, jag tänker. Jag tänker så det knakar. Jag skulle typ kunna plocka dig i Gullmars. Det känns typ enklast. Drömmen. Nej, men faktiskt. Och jag hittar dit. Bara det är ju fantastiskt. Okej, vad ska man... på sig då? Det är ju söndag, så det lär ju sluta med en luvtröja, precis som alla andra dagar i och för sig. Alltså, åh, min nya älsklingströja. Men inte idag, alltså det är söndag, jag vill vara så mysig som det bara går. Vi ska börja åka när som helst, men vet ni vad jag insett? Vi måste pranka Joel. För om några dagar sedan var jag på Ica Maxi som vanligt och handlade. Och så skulle jag ha lite pålägg från delikatessen. Och så tog jag lite skinka, någonting annat. Och sen när jag är klar, jag bara vänta, jag bara ger mig några skivor av den absolut starkaste salamin ni har. Och så testade jag en skiva när jag kom hem, alltså jag höll på att dö. Jag menar, jag tål stark mat, men det här var verkligen next level salami. Så jag har med mig, jag la ner förpackningen i ryggsäcken. Så när Joel kommer ska jag bara, du, vi ska testa en grej på dig. Jag har en salami som är fett god, men du får ta två skivor och så får du liksom försöka komma fram till vad det är för smak själv. Så att han tror att han liksom ska smaka för att den har någon märkvärdig smak. Och där kommer Joel. Alltså gud vad vi ska pranka honom med den här salamin. Alltså han kommer ju skita på sig för att det kommer bli så starkt. Alltså gud vad cool. Oh hello! Det är verkligen din grej att tuta. Visst, man bara älskar uppmärksamhet i sånt jag är. Okej, Joel, nu undrar du, vad i helvete har Amir planerat? Alltså det här är enbart en kul grej. Du kommer inte förlukta, för grejen är att det här är salami med en jättestark smak. Alltså så här otippad smak. Men om du luktar så tror jag att du kommer så här... Och det kan vara det. Så att du får inte lukta på den. Och sen blunda. Nej. Det är salami. Du har sett salami förut. Men du får inte lukta. Sen tar du bara en fort. Och sen ska vi se. Du får 100 spänn om du kommer på vad för smak det är. Okej. 100 spänn? Och gud, jag bara, ska hon köra på mig när vi ska äta salami här? Det står inte på någon lapp där. Vad det är för smak. Nu ska jag kolla dit. Nej, jag tror inte det. Och så ser vi om du kan komma på vad det är för smak. Vodka. Inte vodka, vad är det för smak? Svalde du? Nej, ja, det har jag också gjort. 2000 years later. Men man bara, tyckte inte att det var starkt? Jo, det bränner ju. Men jag sa det till dig, men du sa det. Ja, men jag trodde du bara att det är lite starkt. Man bara, jag höll ju på att dö när jag skulle käka det. Jag skulle bara driva med dig. Det är inte en speciell smak alls. Jag är skitstarkt. Ja, när jag höll på att dö. Och du vet att jag gillar starkt. Men det var så här, jag kan inte äta det här. Men åh, Joel, jag trodde att du skulle börja spy och massa kul. Men nej, för jag...
Jag, det jag sa, vi filmar om det här så kan vi låtsas att det svimmar. Så slänger jag ut det bara. För jag tänkte, åh gud, du är bra beredd, det är jätteviktigt nu. När du sa att det inte kunde, jag bara, det är starkt, du bara beredd. Då tänkte jag bara, det kanske bara så att jag känner. Så jag vill inte jag mesa mig. Ja, du bara, så vill man inte vara en pussy framför kameran. Gud vad vi i vägen faller. Visst är den stark? Ja, alltså det blev bara starkt. Ja. Varför gav du mig det här nu? Ja, men för att jag vill ha lite roligt material till min vlogg. Nej, men när jag var inne på vid affären, jag bara, ge mig den starkaste salami jag har. För jag tänker att en salami kan ju inte vara för... Var det här bara för att du skulle... Nej, den här köpte jag för några dagar sedan. Så kom jag på att jag hade den hemma. Jag bara, den här hemma heter Joel. Är vi live? Nej, det är verkligen inte. Man bara, jag inte bråttom. Kör du manuell fokus? Ska jag köra? Nej, jag kör. Vi har satt oss på en bar nu. Vi båda kände så här, men Subway, typ Espresso House. Sådana ställen har man varit på 100 gånger. Det är mycket roligare att testa något nytt. Så vi hittade alltså en bar. En liksom classic bar på Odenplan. Och alltså jag är dunder hungrig som vanligt. Så jag känner att jag vill typ ha... Alltså någon så här rätt från menyn. Och sen typ någon vitlöksbröd eller något. Fattar vad gott. Men typ fish and chips. Alltså det lät ändå fett vilt Joel. Pasta Alfredo. Fast nej, fish and chips i så fall. Jo, jag ska ha fish and chips. Och sen så ska jag ha gratinerat italienskt lantbröd. Så gott. Jag och Joel är såna jävla grisar. Vi bara hittade chips och dipp på menyn. Så vi bara... En förrätt, det går alltid ner. Och så ska det fotas och det ska filmas. Fotot är klart. Den här fisken är så friterad och fin och bara... Man ser hur krispig den är. Ja. Goals. Jag vill äta, jag vill äta. Här är mitt vitlöksbröd förresten. Men alltså det här, I live. Från det ena till det andra, vi är på Södermalm nu. Jag sitter utanför Rosanna och väntar på henne. Vi har ingen så här... superspecifika planer utan mingla, bara hänga. Joel har aldrig träffat Rosanna faktiskt, men det finns tror ju en... hon kommer ut, tycker jag är skön. Nej, jag tror hon kommer bara, gud vad var det där då? Nej, jag är alltid rädd. Nej, jag tänker om jag blir jättestel. Nej, då får du säga till mig. Jag kommer bara, Joel skärp dig. Ja, men du får bara, Joel ryck upp dig nu. Nej, alltså gud, hon är världens snällaste. Okej, bra. Vilken tur. Jag umgås bara med snälla människor. Men hon är dock lite seg. Snäll, men seg. Dock är jag som hetsig, jag visste att hon satt upp och käkade. Jag blir utanför den nu, hon bara, okej, kan jag fatta upp? Jag bara, okej då, absolut. Nu har vi mött upp Rosanna, hallå, du måste säga hej. Hej guys. Oh, jag älskar när folk lär sig. Nej men, vi ska faktiskt hem till Daniel och chilla. Jag ringde Rosanna, jag bara, vi sammanstrålar. Så jag bara, vad är Daniel idag? Jag ringde varje dag, hela förra veckan. Ja, jag kom till den här punkten, jag måste höra av mig. Såhär riktigt fanns, jag var nära att bryta vänskapen liksom. Vad ska du ha då? Ja, men vi ska köpa med något gott till Daniel i tanken. Vadå, ska du köpa morötter? Ja men typ, eller kanske. Okej, men vänta här du vid grönsakerna, vi går och köper godis. Jag vill ha något vilt. Fast en Nocco behöver man ju alltid. Nej, jag trodde det var skumtomtis. Hallå, vilken tar man? Nej, vad gott sån här Starbucks. Vi försöker hitta ett café nu så att vi kan köpa med oss kaffe, men det går inte jättebra. Vi hittar en indisk restaurang, vi hittar en bar, men inget kaffe. Finns det inte? Nej. Men vad fan, jag måste ha kaffe. Vad gör jag då? Vi går framåt där och kollar. Hello, hello MTV Cribs. Daniel har poppat popcorn till oss, så jävla vilt. Alltså hur goda? De smakar smör. Alltså popcorn är... Fett underskattat. Men fastnade det här i tänderna. Men det är mangosarna gör det. Ja, jag tar ju inte mangosar utan jag håller mig till popcornen. Men de är jättegoda. Jag smakade, de var faktiskt goda. Biopopcorn är ju typ det godaste som finns. Biopopcorn är livet. Jag hade popcorn med en annan smak förut. Med typ så här chili honung, det smakade inte gott. Chili honung? Ja, och sen typ tryffel. Det smakade jättegott. Jo, jag hatar tryffel. Det är vidrigt. Nej, jag säkert inte. Alltså, när man är på solsidan, då har de sådana här, vet du, lakrispopcorn. Det är ju typ, det kan ju vara det godaste som finns. Men jag älskar lakris allt. Jag är på solsidan premiär. Och chokladpopcorn. Hur var det? Choklad, det går att köpa i affären. Var det täckt i choklad? Eller var det täckt mer sagt? I choklad. Den är verkligen badat i. Det är som cornflakeskakor på julen. Daniel, berätta nu vad vi ska göra. Vi ska fortsätta hänga, ingen får gå hem. Och så ska vi gå och käka. Det gillar jag, va? Jag bara, det gillar jag.
Färda. Joel gillar vi färda. Vi åker till Pong. Nej, jag ska. Kan vi göra det? Nej, fy fan. Åh gud, alltså fin. Vad tycker du om Pong? Ja, men vi, jag och Joel är jämnt på Pong. Kan vi liksom få äta något annat? Pong är dröm, men det är så här. Alltså, ser ni hans monster vloggkamera? Ja, den är så stor. Ah, så han liksom... Vi måste börja vlogga. Ja, man bara... Tycker ni att jag borde börja vlogga? Lämna en kommentar. Klicka här på mitt Instagram-konto och skriva en kommentar på min senaste bild och följa mig. Fast jag vet och att Daniel vill också ha en sån. Jag älskar bocken. Det är snyggt. Den är faktiskt snäll. Jag vill bara klicka i skärmen när jag kollar på den här vloggen. Så här. Vad är det här man blir påkastad liksom så? Men jag måste bara kissa. Hej alla följare. Vänta två tycker mig. Vad sa du? Nej, du får ta ett, Daniel. Då får du swisha en krona. Jag ska slänga här. Vi är hemma hos Daniel, där vi då har hängt lite. De har ätit kokosbollar och jag har ätit nötter, för att jag låtsas vara nyttig. Precis, för jag är så himla nyttig. Och nu ska vi åka och ta en kaffe, för att Daniel dricker inte kaffe, så han hade inte det hemma. Så ovjesvänlig. Fast vi fick faktiskt kokosvatten. Alltså, din röst är verkligen behaglig att lyssna på. Är min röst behaglig? Ja, ja, men det är det. Jag vill ju vara radiopratare. Jag tycker att det är jävligt fett. Jag släpper ju en podcast snart. Nej. Så att ni kan ju faktiskt lyssna på den. Nej, det. Du stannar till det här som sitt fönster. Får ju. Ja, exakt. Jag bara, jag kommer släppa en podcast. Jag kommer även göra en webbserie. Och ni kommer se. Nej, jag ska. Så här skit över livet. Jag har skrivit en bok som är Och sen så kanske jag börjar blogga igen och göra en matblogg. För jag älskar att laga mat. Ja, det tror jag på. Företag, ni som ser här. Så att om kronfågeln följer Amir, så gillar jag att göra väldigt mycket kycklingrätter. Så det är bara att slänga iväg ett mail till Rosanna at twoagency.se. Och på tal om twoagency så är det. Nej, jag ska. Det räcker det. Nu har vi precis kommit fram till Mos. Och vi tänker att vi ska käka på Honeycomb. Så att det blir glass i, vad säger man, fulla lass. Ja, men det blir våfflor. Våfflor med glass. Yoghurtglass. Vi ska äta, okej, okay, same same. Så guys, här ska vi käka. Hello. Nu är vi här. Vad dröm. Vem kacklar du med? Kino. Åh, hej Kino. Hallå. Kom hit då. Vad heter det? Vad var det du skulle säga? Alla bara, wow. Måste bara filma, fota. Ni vet hur det funkar. Fast är det inte godare att äta än att fota? Eller är det bara jag som tror det? Helt klart. Nu lägger man upp fint, så går man och tar en bild, så kommer man tillbaka och häller på allt med sig. Smart. Så det blir bara de här frukterna nu. Ja, men verkligen. Var det skönt att bajsa? Ja, så jävla skönt. Och för fan vad skönt. Och fy vad skönt. Okej, nu rör vi oss. Let's roll. Alltså vad fan. Det här jävla parkeringshuset i Mos. Alltså jag hittar... Alltså nu tror jag att jag har kommit rätt, men jag har liksom kört ett x antal varv för att hitta liksom utfarten. Day two. Alltså hallå, hur mysig var inte gårdagen? Alltså jag tyckte det var helt fantastisk. Joel, Rosanna, Daniel. Det jag gillade var att vi var liksom spontana. Alltså jag är så trött på det här. Alltså det måste inte, även om jag är ett control freak, men det måste inte liksom alltid var planerat så här i minsta detalj, utan jag och Joel sa ju det att vi behöver inte ens bestämma vad vi ska käka, vi ses bara och så går vi in på något som liksom ser trevligt och gott ut. Och så mötte vi upp Rosanna, mötte upp Daniel, blev lite mos, skitmysig dag. Idag ska jag åka och göra nya naglar. Alltså jag är så taggad. Ni vet ju hur mycket jag älskar att göra naglarna. Jag trodde det skulle bli typ en engångsgrej, kanske två gånger, och sen skulle jag bara, fan vad jobbigt, jag pallar inte. Alltså jag älskar det så mycket. Så att ja. Tack för att ni har umgåtts med mig och mina vänner. Vi syns imorgon och ser över naglarna. Bye.